Hejsan på er, denna veckan så blir det min after school routine. Så det första jag gör när man kommer hem är ju såklart att jag låser upp dörren och går in och ska ta mig kläderna och lägga ifrån mig väskan och sånt. Sen så går jag i riktningen mot köket, för att när jag kommer hem från skolan så är jag väldigt hungrig. Så idag så tog jag bara en macka och sen med ett glas mjölk, och så hade jag skinka på smör. Så det var det jag gjorde som mellanmål typ till det. Med mig mackan in och så tar jag med ett glas mjölk. Så detta var så som min skolrutin ser ut. Afterschoolrutin. Hoppas ni tyckte om denna videon. Hejdå!